Hej allihopa, mitt namn är Robert. Välkomna ska ni vara till ett nytt videoklipp. I det här videoklippet så ska jag vara i Aneby i norra Småland. Ja, just nu är jag i Nässjö och är ombord på tåget som ska till Aneby. Ja, det kommer bli kul i detta videoklipp, så jag låter så kul. Okej, nu lämnar jag Nässjö och nu är jag på väg mot Aneby. Ja, Aneby är en ort jag har varit i innan. Ja, jag var där 2021, 3 år sen. Ja, det var när jag hade periodkortet för resor till Jönköping, ja, genom Jönköpings län som omfattar en stor del av nordvästra Småland. Ja, mina vänner, Aneby är inte någon särskilt känd plats för Sverige. Ja, det bor bara, ja, mindre än 10 000 människor där. Ja, men det finns ändå saker att göra där. Ja, jag har hört att det finns ett vattenfall där som är värt att få se. Ja, jag ska få se det. Det missade jag när jag sist var där. I Aneby alltså. Ja, mina vänner, nu är jag här igen för första gången sedan 2021. Ja, det har varit 3 år sedan sist, men nu är jag här igen. Ja, mina vänner, jag kan se att byggnaden förmodligen byggts samma år som jag föddes. Ja, på toppen av byggnaden så står årtalet 1996. Ja, det var det året jag föddes. Ja, mina vänner, allt ser likadant ut precis som förra gången jag var här. Kolla in ån där, så vackert. Ja, mina vänner, det är ungefär 20-30 meter ner till ån. Ja, det är nästan som i klippan där jag bor också. Ja, mina vänner, det är vackert här i Aneby. Kolla in skogen och öppna fälten där. Och kolla in åsen där bakom träd och hus. Okej, jag går bredvid minigolfbanan här i Aneby. Ja, mina vänner, så mäktigt att vara här vid vattenfallet. Kolla! Ja, mina vänner, nu är jag i den här delen av vattenfallsområdet. Och här kan jag se vattenfallet. Ja, mina vänner, nu går jag ner för trappan. Ja, mina vänner, nu är jag i den här delen och kollar in vattenfallet. Ja, det är det högsta vattenfallet i hela Sydsverige. Ja, vattenfallet kallas för Stalpet. Jag önskar jag kunde gå det hållet, men det kan jag tyvärr inte. Så jag går upp för trapporna istället. Jag går samma väg som jag kom från. Ja, kanske någon gång så får jag se Njupeskär, Sveriges högsta vattenfall. Ja, beläget i Dalarna. Ja, mina vänner, var fantastiskt att få se vattenfallet. Här i Aneby, det är ett av de mest besökta platserna i staden, ja, i orten. Men det finns en till sevärdhet, ja, utanför Aneby. Ja, om du tar det hållet så kommer du till pyramiden. Men jag vet inte om jag ska dit.
För det är långt bort. Ja, mina vänner, det är för långt bort. Jag kan gå dit, men det tar alldeles för lång tid att komma dit. Tyvärr så har jag ju inte hela dagen på mig heller i Aneby. Ja, jag ska ju snart ta körkort, så... Ja... Kan jag köra bil dit istället? Ja, tyvärr så finns det ingen busshållsplats där vid den där pyramiden. Det bästa sättet att ta sig dit är ju såklart med bil. Ja, det finns ju också elsparkcyklar nu för tiden. Det går ju också rätt så snabbt. Ja, jag kan ju ta cykeln också, men nu valde jag ju inte att ta med mig min egna cykel. Ja, mina vänner, finns en till anledning till varför jag är här i Aneby. Och det är för att jag ska träffa några fans här. Jag som bor här i Aneby. Ja, mina vänner, det är riktigt, riktigt vackert här med åsen där borta. Härifrån. Ja, mina vänner. Jag går till Aneby centrum. Ja, mina vänner, jag är bredvid torget här i Aneby. Ja, mina vänner, John Cleese och alla de andra har nog kanske varit här. Det står Fawlty Towers på det där huset. Ja, mina vänner, det är dags för mig att åka hem. Det här har inte varit en så rolig resa, för jag har inte fått träffa mina fans här. Jag trodde jag skulle ha kul i det videoklippet, men det blev inte som jag hade hoppats. Men en rolig sak som jag fick se här i Aneby var vattenfallet. Det är det som jag tar med mig härifrån. Ja, jag skulle ha bokat hotell och fått... Ja. Ja, det finns inte så många bra hotell här i Aneby tyvärr. Ja, de bästa hotellen finns i... Ja, förmodligen i Nässjö och Jönköping. Ja, i närheten. Hade jag bokat hotell så hade jag nog stannat här till klockan... Ja, 22. Ja, jag har kollat att den sista bussen... Härifrån till Jönköping går runt 22. Ja, mina vänner, jag får träffa dem där fansen en annan gång här i Aneby. Ja, det var tråkigt att jag inte kunde träffa er. Men vi får träffas, ja, en annan gång. Ja, det är inte sista gången jag är här i Aneby. Vi träffas igen. Hoppas jag. Ja, jag ska ta tåget från Aneby till Nässjö, sen ska jag ta tåget från Nässjö till Alvesta, sen tar jag tåget från Alvesta till Älmhult och ja, tillfälligt så är det ersättningsbuss från Älmhult till Hässleholm. Och sen när jag har tagit bussen så ska jag ta tåget från Hässleholm till Klippan. Ja, både Klippan och Hässleholm ligger i Skåne. Ja, till största delen en tråkig resa, men ja, jag var ju trots allt här och har fått vloggar igen, och den här gången fick jag i alla fall se den största sevärdheten i just den här staden, vattenfallet. Men ändå, gilla, kommentera och dela detta videoklipp och prenumerera på min kanal och kolla in andra videoklipp på den här kanalen. Tack ni övriga för att ni har kollat på detta videoklipp. Jag hoppas ni gillade det. Och vi ses i nästa videoklipp. Och ni fans som bor här i Aneby, jag hoppas vi ses någon gång på riktigt. Hej då och tummarna upp.